Hej hoppa! Och välkommen till ny min kanal. Hej hennes kanal. Och idag är vi ganska trötta. Ja, klockan är 6 på morgonen. Snart 6:30 är klockan. För klockan är inte riktigt 6. Nej, inte riktigt. Men det är ännu några minuter över 6. Nu får vi prata lite tyst så han inte hör. Vi tänkte göra frukost och sen hos pappa. Min pappa. Så. Det ska vi göra. Han kom nu. Ni kanske undrar vad han ville ha. För vi gick in och frågade honom och sa så här, ska ni göra frukost? Och vi liksom bara, nej, vi bara undrar. Och sen så bara sa han, och sa han yoghurt och müsli. Det är yoghurt och müsli. Ja. Och vi kanske satsar på någon macka. Någon macka kanske. Nutella kanske. Nej, vi har inte Nutella. Ja. Då får vi se vad vi tar. Och så kan vi visa. Och så kommer vi göra en video när vi visar vad vi ska ha till frukost. Men klockan är 6:30. Då ska vi börja. Bra va? Och nu kommer sängen med på det då. Så nu kommer vi pausa. Hej! Och det är fullt kvar nu så vi ses när det har blivit 5 minuter. Så nu. Okej, hej då. Nu ska vi fixa frukost. Och vi behöver pappa. Okej, bra. Då blir det lite här. Ska han få någonting att dricka kanske? Ja. Vadå? Mjölk kanske. Mjölk. Nej, du plockar lite äckligt. Oj, vad sa du? Du kanske inte skulle ha tagit upp hela det här. Och jag använder inte upp. Nej, du får hälla i. Då får det lättare att ha en mjölkpåse istället. Och vi kommer inte lägga in det här i beskrivningen. Nej, det är inte. För det här skulle vi inte ha fälla vatten. Ja, okej så. Den här jobben är jättegod. Jag rekommenderar dock att prova den här. Den är jättegod. Det luktar jättegott. Okay. Ja, lukta här. Lukta. Lukta bara. Ni kan inte lukta i kameran. Men ni vet ju hur mango luktar. Yoghurt. Oj, nu har vi typ smutit ner överallt här. Ja, vi får torka upp det. Det tar vi ju sen. Och jag rekommenderar den här för de var jättegoda. Inte jag. Och så kanske ett glas mjölk. Vänta. Thank you.
ska göra det jag ska göra. Oj, vi pausar lite. Nej, så... jag tror vi säger hej då. Nej, vi pausar. Ja. Det är bara 5 Hej då. Glöm inte att gå upp, kommentera och prenumerera så missar ni inget. Hej då!